Hej, jag heter Amal och jag är 22 år gammal. Jag har en fråga som rör bostadssituationen. Den är ganska ansträngd i storstadsområdena. Jag tänkte fråga, vad ska ert parti göra åt detta? Och vad tänker ni göra åt detta om ni vinner valet? Så. Ja, bostäder är ju ett hett ämne i varje valrörelse. Vad kommer hända i den här, undrar då Amal, Hedje Güzel, Vänsterpartiet och Caroline Gyber, Kristdemokraterna. Vad svarar ni Amal? Vad har ni för lösningar på det här problemet med bostäder? Hej Amal. Det som har varit hittills det är att vi har haft en rekordfart ombildningar i storstäderna, i Stockholm och i andra stora städer. De rödgröna överenskommelsen om bostadspolitiken och det är att fram till 2016, en långsiktig överenskommelse, vi ska bygga cirka 40 000 nya bostäder där majoriteten ska vara hyresrätter. För problemet är många ungdomar som står utanför bostad, cirka 200 000 ungdomar saknar bostad idag, får bli tvungna bo i andra, tredje hand och det tänker vi ändra på. Hej Amal, tack för en bra fråga. Ja, vi är inte heller nöjda med bostadssituationen. Det har varit ett stort problem. I Stockholm till exempel har man haft minoritet och majoritet varannat år. Så man kan faktiskt inte riktigt skylla den här frågan bara på varandra. Vi i Alliansen har kommit överens om att vi inte kommer ombilda i Stockholms innerstad under de närmsta åren. Vi har också på regeringsnivå infört en ny form, ägarlägenheter. Och vi ska se till att det byggs fler hus i olika former. Såväl bostadsrätter, hyresrätter som den nya formen ägarlägenheter. Det är viktigt att man också bygger speciellt student- och ungdomsbostäder så att unga får en möjlighet att komma in på bostadsmarknaden. Är det här det stora problemet med bostadssituationen just nu, att det blir ombildningar? Vad säger ni? Det är ett stort problem tycker jag, för att när Alliansen säger att de inte ska ombilda mer i Stockholms innerstad så finns det ju inte så mycket mer att ombilda egentligen. Det mesta har ombildats tyvärr. Vi menar på att det måste finnas allmänna bostadsbolag i varje kommun så att man kan erbjuda en bostad när man ställt sig i en kö. Det är ett stort problem för många ungdomar och studenter. Folk låter bli tacka ja till sina utbildningar på grund av just lägenhetsbristen. Vi ser inte att det har med ombildningar enbart att göra, utan varför inte har byggts tidigare, det är för att det har varit för krångligt, det har varit för dyrt och det beror alltid från byggnadssubventioner, alltså det betyder statliga pengar som går lite fel, till att det är för krångligt, det tar för lång tid idag. Och om man till exempel tittar idag i andra delar av Sverige så har ombildningar ibland haft ett bra effekt, så man ska inte bara se det här som en svart och vit fråga, utan det gäller att göra att det ska bli enklare och billigare att bygga. Men om man då, jag bara tänker liksom, om man hör era olika förslag, du pratar om olika former av boende som ska byggas och du pratar om hyresrätter som ska byggas. Vad är den största skillnaden mellan era olika idéer kring det här med bostäder? Säger du Karin? Alltså jag vet inte riktigt vad den största skillnaden är. Alltså vi vill ju båda att det ska byggas mer. Sen verkar vi ha väldigt olika redskap dit. Vi har pratat om att vi vill avskaffa fastighetsskatten för ett sätt att det ska bli mycket billigare att bygga. Vi tror inte på byggsubventioner och vi tror på fler olika upplåtelseformer. För att det är också ett sätt när man känner att man inte vill bo kvar i en hyresrätt. För att man känner att man kanske vill köpa och äga sitt egen boende. Då är det också bra att det finns olika former. Så att bara bygga hyresrätter, det tror inte vi heller är lösningen. Utan det gäller att man känner att man kan flytta runt så mycket som möjligt. Det känns som den största skillnaden är också det investeringsstöd som har funnits tidigare som har gjort att byggherrar har känt att det har varit bra och lite lättsamt att kunna bygga. Det har ju försvunnit med EU med Alliansens politik och det tänker vi införa igen så att det blir lättare att ta till sig och bygga mer. Men sen är det också synen på bostad. Alltså vi ser inte bostad som en produkt på marknaden utan det är en rättighet. Det är en social rättighet för oss alla, i synnerhet för ungdomar som saknar bostad idag. Jo, men problemet är att ni tror ju att de här byggsubventionerna har hjälpt till. Men byggherrarna säger att det inte är de pengarna de behöver. Så att det är så här, man kan stimulera och man kan försöka säga att det är en väg. Men vi har inte sett att det är en väg. Och sen då, nej vi ser inte, det är också en rättighet. Det säger vi också väldigt tydligt. Och det är därför jag också verkligen understryker, och Kristdemokrater och hela Sverige, att vi behöver ungdoms- och studentbostäder. För att idag är det väldigt svårt. Du kommer inte in och får ett hyreskontrakt för att du inte har stått i bostadskö i 15 år. För att du inte har en fast ekonomi. Eller för att du inte har referenser. Så att hyresvärdar hittar idag ursäkter för att inte ta in unga, och det är en diskriminering som vi bör uppmärksamma, och då behövs det också finnas specifika lägenheter för dem. Det finns ju inte så mycket bostadskö att ställa sig in heller. Alltså allmänna bostadsbolagen, det är tusentals människor som står i kö och jag tror att det utlyses 100-200 lägenheter om året. Det är en ohållbar situation. 200 000 ungdomar står där och blir tvungna att bo i andra tredje hand. Det är en ohållbar situation och det gäller att ta till drastiska åtgärder, och det har inte hänt så mycket de senaste 4 åren. Förutom att man har som sagt ombildat fler hyresrätter, och de chanser som man har haft när man har stått i kö, de har också försvunnit med det.
Så vi har byggt otroligt mycket lägenheter för att det ändå har ingått i en ekonomisk lågkonjunktur. Så att det kan vi inte säga att vi inte har byggt. Sen så står jag fast vid att det måste vara olika bostadsformer för olika personer. Och där har vi gjort så att universiteten nu ska få tillfälliga bygglov. Att universitet, akademiska hus ska kunna uppge eller ge mark. Och det kommer göra att studenter får hus och boende nära skolan. Nära sitt universitet, nära sin högskola. Och då kan också vi ha ungdomslägenheter som är en annan form. Så det här är också ett sätt att se människor. Och det gäller som sagt hela livscykeln, men framförallt så är det ju unga idag som slås ut av den stora bostadskrisen för att de aldrig kommer in på bostadsmarknaden. Är ni överens om då? Vi är överens om att det är ungdomar som drabbas mest utav den här hyresbristen eller bostadsbristen överhuvudtaget i storstäderna. Och sen så har ni olika idéer om hur man kan lösa det här. Det är att det ska byggas nya hyresrätter. Ja. Absolut. Allmänna bostadsbolag måste finnas. Och vi säger också att det ska finnas allmänna bostadsbolag, men det, för oss handlar det någonstans om att det har varit för krångliga regler. Vi vill göra regelförenklingar, men vi vill att man ska kunna bygga med olika standard, och vi tror på olika upplåtelseformer. Och ett sätt att göra det billigare också, det är att avskaffa fastighetsskatten, till exempel för hyreslägenheter. Det skulle ge flera hundra lappar mindre hyra i varje månad. Men om man tänker då att era respektive block eller partier som ingår i de här olika blocken skulle vinna valet, är det realistiskt att tänka att de här grejerna som ni säger just nu faktiskt blir av? Så det är ett långsiktigt arbete, som jag sa tidigare. Rödgrönas överenskommelse sträcker sig till 2016. Och fram tills dess så har vi sagt 40 000 nya bostäder där majoriteten ska vara hyresrätter. Så det är ett långsiktigt. 2016. Det gäller också att visa en attityd och en inställning att vad vi vill med det här. Att vi tycker att det här är allvarligt, det är ett bristande problem i Stockholm och vi tänker åtgärda det. I Sverige? Jag tänker att man pratar ofta absolut, Stockholm. Absolut, men i storstaden är det akut. Mm. Alltså, vi har jobbat otroligt mycket med att få en stabil hyresmarknad under de här åren. Till exempel i Malmö har vi gjort en historisk överenskommelse mellan bostadsparterna. Så det är hyresgästföreningen, det är liksom kommunen och det är hyresgästerna. Så det är väldigt viktigt också någonstans att vi lyfter fram det otroliga arbete som bostadsminister Mats Odell som är kristdemokrat har gjort under de här åren. Men i framtiden, om ni vinner valet, nej, jag tycker inte olika idéer? Ja, men tittar man på de olika modellerna så är vi på rätt väg. Alltså, vi har tagit regelförenklingar. Vi tror inte att man ska göra plan- och bygglag svårare, utan nu gäller det att förenkla och bygga. Det kommer också göra det billigare och bättre. Dels för värdarna som bygger och dels för de kommande hyresgästerna, och det är vårt fokus. Alltså, jag vet inte om det är riktigt rätt väg när ni har underlättat andrahands- och tredjehandsuthyrning, när ni har också underlättat för villaägare till exempel när de vill hyra ut ett rum. Hur kan det vara ett problem att se till att det kommer rätt fler? Rätt väg, det är att du tar ju från någonting som finns, och det är att lita på villaägarnas goda vilja att de ska vilja hyra ut en bostad. Sen är det också som Mats Odell har tidigare sagt, er minister, att man kan ju bo hemma lite längre har han ju föreslagit. Det är ett drastiskt förslag. Och Centerpartiet har haft förslag på att man kan ju bygga ut vinstförråd. Alltså det är ju ad hoc-lösningar hela tiden. Att nu är det desperat, nu måste vi göra någonting. Men det är inte det här långsiktiga, det är inte det socialpolitiska perspektivet. Och det är inte heller rättvisa perspektivet när man gör som bostadspolitik. Utan det är återigen det här att byggherrar får bestämma. Vi bygger, men vi säljer ut. Och sen är det den som har pengar får ha råd att köpa. Ja, fast så där kan man inte säga. Alltså det har inte byggts ordentligt på 20-25 år. Så att säga att de här sista 4 åren skulle vara den stora problemet, så är det inte. Vi har liksom vänt en kapsisande båt som någonstans inte har, det har inte hänt väldigt mycket. Och att säga att det inte skulle vara bra med andrahandsuthyrning, ju fler lägenheter det finns, var det finns rum eller det inte finns, alltså, då är det ju bättre att man någonstans får flytta till den staden och få komma in på sin utbildning. Och då om man bor inneboende hos någon under en period eller inte, det är bättre än en soffa eller ett tält på universitetsområdet. Så att eran syn att det inte skulle vara bra att folk vill hyra ut, det blev väldigt upprörd över faktiskt. Och därmed sätter vi stopp för den här debatten. Tack så hemskt mycket för att ni var med och debatterade. Hedaya Hadie Gissel, förlåt, Vänsterpartiet, och Caroline Schieber, Kristdemokraterna. Tack så mycket för att ni var med. Ja, det var frågan om den ansträngda bostadsmarknaden. Tack så mycket för att ni var med och debatterade. Om du vill skicka in din fråga, youtube.com/valet.